Hej allihopa! Idag så blir det bara jag i den här videon, i alla fall just idag. Den här vloggen kommer nog att pågå under i alla fall ett par dagar, för vi har lite att göra. Som ni kanske sett i beskrivningen och i thumbnailen så kommer det bli en städvlogg idag. Och det vet jag att många önskat. Och alltså det kanske inte är sådär superstökigt, men jag är ju lite sådär att men när det blivit till en viss gräns så blir jag såhär, nej nu är det städdags. Så vi ska ta och torka av lite utrymme, jag ska fixa lite foderkammaren. Jag ska plocka upp lite hinkar, vi ska sopa. Det ska torkas lite där inne i sadelkammaren också. Vi har lite att greja med helt enkelt, så att jag tänkte att vi skulle hänga med idag. Det här kommer bli någon form av typ speed cleaning, video, lite såhär före efter. Så jag hoppas att ni kommer tycka om och hänga med på den här videon. Så vi kör igång tycker jag. Jag tänker att vi ska ta och börja i foderkammaren, för här är det kaos. Hyllan, ja det är ju ingenting som direkt står som det ska, känns det som. Här står det lite huller om buller, musfällan har slagit igen utan att ha tagit något byte. Det är liksom äpplen här på golvet som jag tänkte skulle få en egen fodertunna så att mössen äter på dem. Det hänger något täcke här, det hinkar överallt. Så det behöver tas upp ett gäng så att de inte behöver stå här nere och skräpa. Här är det skräp, här står en höpåse från tävling. Där är mer skräp och ja, alltså ni ser ju. Och hindren är väl ändå helt ok, men jag ska fixa i ordning lite på hinderstöden som står lite huller om buller. Och så behöver det sopas, om inte annat. Så där, nu är själva foderkammardelen färdig här i ladan och jag tyckte det blev väldigt bra. Men anledningen till att den här vloggen kommer fortgå i två dagar, eller pågå i två dagar, det är för att vi ska fixa lite på den här väggen. Här så kommer vi sätta upp hyllor och de kommer väl börja ungefär där någonstans. Så det blir nog två hyllplan, ett ungefär där och ett ungefär där, så att vi kan ställa upp lite hinkar, lite täcke kanske om det behövs, lite mer förvaring och sådär, sånt som man inte använder så ofta. Och på den här väggen så kommer vi istället att ha täckeshängare där vi liksom hänger täcken som, ja men, används lite oftare, typ som skritttäcken och ja men, om de har på sig ofodrade kanske man har fodrade täcken här liksom, så att man har på G-täcken här, så det ska vi hänga. Jag tror det blir en stång ungefär strax under den här. Och sen så kommer det nog bli en ganska högt upp, så att man får plats med många täcken här på väggen. Så vi utnyttjar varenda liten vrå här i våran kära foderkammare. Nu är det dags för mig att ta tag i hinderbodsdelen av foderkammaren, eller vad man ska säga. Och allra helst så hade jag såklart velat ta ut
alla bommar och hinderstöd och block och högtryckstvätt och allt. Men eftersom det är vinter och höst och regnigt och snöigt och allt vad det är, så känns det som att det är en mindre smart idé. Så att det får jag helt enkelt vänta till våren sen. Så att jag tänker att jag kanske tar och sopar av dem lite grann. Men det ska i alla fall plockas i ordning. Lite hinderstöden står lite huller om buller. Det ligger lite skit överallt. Det ska sopas. Så det är bara att sätta igång. Sådär, nu är jag faktiskt klar här i ladan. Det som är liksom bakom här, det är ju bara halm och spån och lite grejer. Så att där finns ingenting för mig att städa så sett. Men jag är färdig här. Blocken står i sin ordning. Jag sopade av bommarna lite grann. Hinderstöden står prydligt och alla har två stycken skollor på sig var. Och sen så har ni ju redan sett foderkammaren. Just ja, jag måste ju bära upp det här också. För vi har ju lite koner och grejer. Som, ja men det står dressyrbokstäver och sånt när vi har haft pay and rides. Och lite... Jag vet inte, pappa, när vi bad om att få till, vad heter det, siffror till pengar, så gjorde han ändå upp till 15 hinder, jag vet inte riktigt. De kommer liksom inte till användning så ofta, så jag ska bära upp det här bara. Sen så är allting helt färdigt här och jag är så nöjd. Nu har hantverkarpapsen anlänt och ska hjälpa mig få upp lite hyllor och även täckeshängare. Och de här är specialgjorda för vårt stall, som pappsen har gjort. Mm. Cool det är. Jag skojar. Men de är lite extra djupa, eller vad man ska säga. Så de är 20 cm på det här hålet, vilket gör att vi får plats med tjocka tecken och många tecken på rad liksom. Så nu ska vi få upp hyllorna först då, pappa, så får vi se vart de här hamnar sen. Vi ska sätta dem här, va? Ja, det ska vi. Ja. Men vi får se exakt vart de hamnar någonstans, beroende på vart hyllorna. De är tillverkade av skrot. Av skrot, ja. Det är äkta, det här tar vi vara på allt. Återbruk, ja. Eller vad säger man? Yes. Nu är det faktiskt ordning här på torpet. Och vi fick upp två hyllor. Och där tänkte vi att vi ska ha lite hinkar. Vi har våra höpåsar. Och vi har såna här, de här två vattentunnorna brukar vi ha med oss på tävling. Ifall hästarna är lite kräsna med vattnet som erbjuds på tävling, så får de liksom sitt hemmavatten som de är vana vid. Här under står sadelputs, eller vad säger man, ja, men sån här sadelhänge som vi putsar sadlar på. En trappstege, soptunna. Och så har vi satt upp en täckeshängare under hyllan här, och en täckeshängare här, och en täckeshängare här. Så vi får plats med massor av täcken, och det tycker jag är skitbra. Nu så är det dags för mig att ta tag i stalldelen, och det som jag tänkte är att jag ska försöka att tvätta av det allra smutsigaste. Här brukar hästarna skrubba sig efter ridpass till exempel. Här har Fokus geggat av lite mat, och det är lite så här. Ja, men även lite på den här väggen och lite på dörrarna. Och sen så ska jag även ta och mocka ur boxarna ordentligt. Och strö upp med nytt och torka ur krubbor och allt sånt där. För att nästa helg så kommer vi ha en träningshelg. Och då så kommer det fyra hästar hit som ska bo över. Så då behöver det gärna vara rent och fräscht liksom. Och urstädat så att det är fint och rent och allt sånt där. Så att ni ser ju inga hästar som bor här inne längre, så att det är rätt så smutsigt. Dessutom så har vi den här boxen som vi har redskap i för tillfället, eftersom den inte används. Och den får jag ju ta och rensa ur och strö upp och sådär. Så jag har lite att göra, så det är bara att sätta igång. Jag är inte jättetaggad, men det ska bli gött att få det gjort i alla fall.
Nu är ni äntligen själva stalldelen klar. Och den är ju mest lite eftersom hästarna är här. Det blir som smutsigast, dammigast. Det yrar omkring massa spån och gud vet vad, stöv och skit. Så att alltså, jag kan säga att jag har snutit svart både igår och idag. Nu är det en ny dag, så nu är vi inne på de 4 av städ. Jag kan säga att stallet det tog nog säkert 8 timmar att städa. Och jag skrubbade ju dörrarna, jag skrubbade lite grann av det vita. Jag tog liksom det värsta, om det var någon liksom bajsfläck här så tog jag den. Så det är klart att det är ju inte 100%, men det är betydligt bättre och det känns skönt i själen att ha det lite mer fräscht. Själva ventilationstrumman, eller vad man ska säga, rensade jag också. Och det roliga var att alltså, man ser typ ingenting om man står liksom någon meter ifrån. Men jag tänkte att så precis nu kommer fall damm på mig. Och alltså, det föll ut så mycket damm. Jag hade det över hela kroppen kan jag säga. Och jag kände mig så äcklig, för jag orkade inte duscha igår heller. För jag kände att det är ingen idé när jag inte är helt färdig. Alltså tvätta håret och allt. Så jag längtar tills jag är färdig med det här. Men nu idag så är det salkammaren kvar. Så jag ska ta och visa er hur det ser ut före och hur det kommer att se ut efter sen såklart. Nu så är sadelkammaren färdigstädad. Det ska givetvis sopas och sådär. Men jag tänker att det är ingen idé att jag sopar förrän jag har städat klart inne på toaletten. Vilket kommer upp näst på tur. Och jag tycker att det blev väldigt bra. Jag fick bort mycket av det här skiten som fastnade på väggen. Och alltså ni anar inte hur mycket flugskit det var i fönstret. Alltså seriöst. Flugor. Vad gör ni med världen, höll jag på att säga. Nej jag skojar. Jag vet varför de finns. Men... ja, den här flugskiten är inte så rolig. Så nu är det rent och fint här igen. Nu så är det dags för mig att ta tag i den sista delen i den här vloggen. Och det är toaletten. Det är lite dammigt här och var som ni kanske ser. Nu är juvelen städad och fin. Och alltså det luktar så gott. Jag älskar den här WC-anka, den blåa. Marine tror jag den heter. Luktar så jäkla gött alltså. Men hörni, nu är det enda som är kvar. Det är att sopa. Både här inne på toaletten och här ute i salkammaren. Sen är jag klar. Alltså halleluja. 3 eller 4 dagar har det tagit. Jag vet inte ens när jag började. Alltså jag kommer inte ens ihåg det. Smart va?
Nu så är toan helt färdig, för nu har jag hunnit sopa också. Och även inne i sadelkammaren här. Så nu är stallet officiellt färdigstädat. Och det känns så skönt. Det är vitt och fräscht överallt. Det är, ja men det luktar gott. Och det är mycket vitare än vad det var innan. Efter alla slemmiga hästar har gnuggat av sig på diverse ställen. Och dörrarna är rena och fina. Och ja, det känns så gott i själen detta. Så där hörni, det var allt för denna vloggen. Nu ska jag hem, jag ska duscha, jag ska slänga in de här kläderna i tvätten, för nu känns det som att alla äckliga partiklar sitter fast på mig. Så är det alltid med mig när jag städar, att jag klarar inte av att inte städa, eller att städa och inte typ duscha och tvätta mina kläder. Fixar det kanske, men så är jag. Och jag är väldigt glad över att det här är gjort. Känns som en stor check på listan. Hoppas att ni tyckte att det var lite kul att hänga med när jag städade. Även om det kanske inte blev så mycket organisering idag, så blir det ändå en hel del, ja men, tvättande av väggar och grejer. Så jag hoppas att det skulle vara kul att kika på. Glöm inte att prenumerera på vår kanal och spana in det här klippet, så syns vi igen i nästa video. Hej svejs!